Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi göra jättestor rensarsmink med er. Och jag har två enorma skåp med smink här. Och ni har bett om en rensarvideo jättelänge, så jag frågade er på Instagram om ni ville se flera små eller en stor. Och ni sa en stor. Så jag har gjort det. Och inte bara det att jag har rensat ut, utan jag har också fixat en jättestor tävling åt er. Jag kommer lägga in någon typ av bild här nu, så ni får se exakt vad som är i vinsten. Sedan kommer jag i beskrivningen här under min video skriva exakt hur ni kan tävla för att vinna. Så om ni inte har någonting emot det, så tänker jag att vi hoppar direkt in när vi rensar massor utav smink i mina skåp. Okej, låt oss börja med primers, hörni. Jag vet att det är en del här i som jag behöver göra mig av med. Okej, vart börjar vi? Spontant, de här två skulle jag använda häromdagen. Det är såna här små cooling sticks, primer sticks, och de hade båda torkat ut. Så de får vi slänga i min kartong här nere, eller min påse här nere. Den här tänkte jag att jag skulle ge till giveawayn, för att den är helt oöppnad och jag använder inte direkt oil control produkter, så den lägger jag i min tygkasse här. Nu ska vi se, den här är skitgammal från Max Factor alltså. Den hivar vi. Det är samma sak med den här, jag älskar den här från Marc Jacobs. Ärligt talat skulle jag kunna tänka mig att köpa en ny någon gång, men alltså, den är så gammal, minst 3 år, kanske ännu längre. Så den hivar vi, nu ska vi se här vad vi kan tänka. Så jag vet inte varför jag har, jag vet att jag har fler såna här, vi kommer väl till det. Massa såna här blurring primer, jag använder inte direkt det. Eller framförallt inte såna här blurring primers som är bara det. De gör inte att sminket håller längre eller bättre eller så, utan de är bara utjämnande och det är ingenting jag använder. Så jag lägger den i min skänkhög, det är samma sak, och det är ju till mina vänner och familj och så då. Och den här använder jag typ aldrig heller. Om jag använder en primer från Maybelline, så använder jag den här som är hydrating. Så den hiver vi. Nu ska vi se här, vad kan vi ha mer då? Det här är också, de har gjort om förpackningen och allting sen dess. Den här är också skitgammal. Skiter i smashbox. Ja, den ska slängas förresten, den ska inte skänkas. Så den slänger vi där så länge. Oh, den här från The Ordinary gillar inte jag. Det är deras High Adherence Silicon Primer. Den ger vi bort. Tycker inte det gör någonting. Här är en sån till Pore Minimizing Primer. Den ger jag bort, för den är nog inte använd så mycket. Så den kan någon av mina vänner eller syster eller så få. Nu ska vi se. Vad kan jag ha mer för något då? Det här är en ifrån Lidl som inte egentligen är dålig, men den görs inte längre, eller den säljs i alla fall inte längre här. Så därför blir det alltid svårt att prata om det, referera till den och så. Ska vi se här vad vi kan ha. Just det, nej, innan de här stod bredvid, de här har jag just nu vid mitt bord. Här har jag en Smashbox Primerizer som är nästintill slut, och jag har redan en ny här. Men den ska jag ta slut på nu i dagarna, tänkte jag. Så jag har ställt den vid mitt bord, och sedan här har jag en Giorgio Armani SPF 50 primer då, som jag gillar skitmycket, den är svinbra. Så jag tänkte att jag skulle ställa den vid bordet så att jag använder den lite mer. Så det gjorde jag här innan videon drog igång. Men jag tror ungefär att det är det som jag känner att jag vill rensa ut, tror jag. Vi går vidare. Det här är mina foundations, men det här är mina lite billigare foundations. Och här på toppen är ju då Lumine foundationerna som jag precis har testat. Och de kommer jag ju såklart ha kvar, men jag kommer göra mig av med den gamla Blur. Det här är den nya. Och den ger jag bort till någon nära, för den är nog inget fel på. Men de kommer jag ha kvar, och den här nya ifrån Max Factor kommer jag ha kvar. Jag har jättemånga färger utav den här, eller utav Fit Me. Men jag vet inte riktigt vilka jag kommer använda nu i sommaren så jag väntar lite mer med dem. Och anledningen till att jag har så många är att jag köpte in de här när jag hade mer kurser och så. Så att man kunde öva med och sådär, jag orkar inte förklara. Men ja, det är därför i alla fall. Den här från Sleek alltså, jag vet inte fan. Kanske. Vad har jag mer här i botten då? Det här är alltså tuber då. Born This Way gillar jag ju från NYX, Lyko, Lidl, ärligt talat alltså. Ja, kanske jag gör någon mer Lidl-video i och för sig. Alltså den här är så jävla löjligt överfull. Jag tror att de här ska jag nog ge bort till nära och kära, eftersom de här inte längre kommer göras från Kix. Så känns det inte som att det är någon mening att ha dem kvar med nu när de ska byta förpackningar. Jag älskar de här, det är perfecting basen och full cover. Men jag har så mycket foundation, så varför ska jag ha dem kvar när jag ändå inte kommer kunna använda dem. Men frågan är, man kanske ska spara dem till nästa gång, för de säljs ju fortfarande.
Och jag gillar dem ju faktiskt riktigt mycket. Åh, vad svårt. Det här är skitsvårt, hörni. Jag kommer inte kunna rensa bort någonting. Ärligt talat. Den här använder jag ju inte, alltså. Fit Me Luminous och Smooth. Den var till och med, jo, den var använd. Jag lägger den i, ger bort högen, för jag tror inte den är använd speciellt mycket, alltså. Jo, det här går inte alls bra. Kan jag inte få bort något? Nej. Men alltså, jag gillar alla här. Jag gör verkligen det. Men jag tror att det blir mer plats, jag ska gå igenom sen. Jag tycker bara att det är så svårt här. Jag får gå igenom och slänga ut några av de här Fit Me Foundationen. Eller ge bort dem snarare, för de är absolut ingen fel på. Men jag vet inte vad jag annars ska ta bort härifrån. Jag gillar alla de här. Den här använder jag i och för sig aldrig. Isadoras Cover Up Stick, den tar vi bort. Vad fan ska jag göra då? Använda mer foundation tydligen. Lindex, nej, älskar. Ja, det här gick ju åt helvete fort. Hörrni, det där kan vi ta bort. Foundation sticket ifrån Kix, det tycker jag bara är okej. Och nu la jag det på marken också. Jag låter det fortsätta ligga där. Så det var inte så många då, jag tog ut 1, 2, 3, 4. 4 stycken. Här vet jag fan om det kommer vara någonting. Alltså i regel så lägger inte jag tillbaka foundations i skåpet som jag inte tycker om. Eller som jag inte kan tänka mig att använda till någonting. Favoriterna då, Urban Decay, Anastasia Beverly Hills. Åh, oh, älskade den här från Make the Make, så jävla bra. Jag vet inte fan. Jag vet fasen, hörni. Det går inget bra nu. Inte alls faktiskt. Himma man, himma boo. Nu ska vi se. Det här är krämfoundations, eller? Studiofoundation ifrån Makeup Store kommer nog inte använda. Den kan vi hyva bort. Här har jag lite mineralfoundations som jag faktiskt tycker mycket om. Alltså, det här går inget bra, hörni. Inte alls faktiskt. Kan inte ta bort någonting mer. Kom igen, Margareta. De här använder jag i och för sig aldrig. Det är Oktober, deras Brilliance Liquid Foundation. Ta bort dem också faktiskt. Jag använder dem aldrig. Men den här är ju inte lika full som budgetvarianten. Så jag får väl vara nöjd med det. Helvete vad den här ökat sedan vi sågs sist, hörni. Jag vet inte vad jag ska säga. Här kommer också vara så här jävla pissvårt. Jag vet inte om jag kommer kunna ta bort så mycket. Jag vill ju ha kvar så mycket till videor och sånt liksom. Ja, det skulle vara den här Kix eller concealern då, för att den är ändå för mörk och de ska ändå utgå. Den hivar vi, så vi har hivat något. Åh, nu la jag den där i fel. Den ska jag ändra på en gång. Den här ska ju givetvis slängas. Den har jag ju använt på mitt ansikte. Himma man, himma boo. Jag använder aldrig den här Fit Me concealern, alltså. Den är nog också rätt gammal. Men alltså, har jag ingenting mer. Colourpop, här är vi också en Fit Me. Den hivar vi också. Jag använder ju inte den. Nippen Fab, Colourpop, Colourpop. Kom igen, en till i alla fall, Margareta. You can do this. You got this. En till. Så här mörk concealer kommer jag nog faktiskt inte använda. Den hivar vi. Annars har jag lite kontorfärger och sånt i den här, så ni kanske förstår. Yes! Det blev ändå bra. Några stycken fick försvinna i alla fall. Eller? Nyx. En till, kom igen. We got this. Fuck it då. Så mycket concealer, hur mycket kan man ha egentligen? Så här vet jag definitivt inte hur fan det blev med puder. Men det eskalerade ju fort, alltså. Den här kan vi slänga. Det här var från det märket 183 dagar. Jag har inte ens sparat någonting från det här, trodde jag. Den här ska definitivt inte sparas. Den slänger. Det här är mina nya By Terry puder. Och jag har inte testat den andra färgen än. Så jag sparar dem, för de är väldigt nya. Jag bara lägga upp dem någonstans så länge. Däremot så vet jag inte om jag behöver ha kvar alla de här. Jag har ännu fler såna här.
Det kommer senare sen. Men det här är alltså, nej gud, det där var Huda Beauty. Nu ska vi se. Sahara, den här är helt ny. Vad har jag här då? Sonora. Det här är Wonder Powder från Makeup Store, förlåt, så jag blev oklar. Det är ju Sinai som jag brukar använda mest. Den får ju vara kvar. Och jag tror att jag lägger Sahara i min skänk, alltså ge bort till någon av er hög. Sonora, jag använder i och för sig den ganska mycket. Fit Me puder. Åh, gud, jag suger. Det kommer massa fler såna här Wonder Powder i en annan låda, bronslåda och så sen. Så vi kan ta några bort då. Huda Beauty, Luminous gillar jag ju. Essence. Annabelle, det är ju mineralbaserat. Det är också lite UV-skydd i det, det gillar jag. Carter Beauty, vad har vi här då? Där är det gamla då, Huda Beauty Hyaluronicen. Det gillar jag ju inte, så det rensar jag ut nu. Det ger jag bort till en kompis. Smashbox, vad har vi här då? Åh, älskar Vichy Derma Blend. Så bra, Shiseido. Isadora älskar. Body Shop älskar. Gillade jag det här? Jag kommer inte ihåg. Det var H&M's variant. Gilla maska, gud, jag hade inte så mycket kvar av det. Det gillar jag också. Laura Mercier, Lush. Can't stop, won't stop. Gud, det här går åt helvete fort, hörni. Fort, fort, fort gick det. Och så har vi givetvis Anastasia och men gud, stoppa i alla fall By Terry här. Nej. Då kan vi plocka bort den här här då. Jag ställer upp den här igen. Hourglass, Lindex, Elf. Den här borde vara slut strax. Det ser inte ut som att det är så mycket kvar. Jag ställer fram den på mitt bord. Nude by Nature. Den här Indie Beauty kan inte heller vara så jävla mycket kvar i. Jag gillade inte det här W7-pudret. Det tar vi bort. Palina, skitbra. Älskar Palina. Ja, älskade det här från Make the Make också. Vad har vi här då? Upsaliten. Eller, ja precis, Upsaliten från Palina. Den här har tydligen utgått. Och ni vet ju allihop om ni har följt mig på kanalen att det här är ju Holy Grail-puder för mig. Jag är devastated. Igen. Det här från Glossgods fattar inte jag riktigt. Det här är som ett gel. Men jag vet inte hur jag skulle kunna använda det här ens. Jag tror jag rensar ut. Eller ska jag testa det kanske? Gud, ni hör ju. Jag kan inte släppa någonting. Det här är också. Det här borde ju liksom. Det här borde jag lägga min handväska igen. Så jag kan pudra på lite. Det gör jag. För övrigt så har jag smink och sånt i min handväska som jag inte har med här. Här är massa makeup store. Behöver jag så här många makeup store? Det här är en helt ny. Vilken är det här då? Vilken är det här då? Translucent, det är skitbra. Är det här då? Translucent glow, det använder jag inte så ofta. Det kan vi ta bort. Det här är Stockholm eller? Ja. Men då är nog, det här är matt Stockholm. Stockholm glow och sen translucent. Det är ändå tre som jag använder mycket. Kan jag säga. Kiko. Den använder jag ju aldrig längre. Den finns ju inte här i Sverige. Så jag ger bort den. Den här var inte heller nice. Got to glow. W7. Den gillade jag ju. Nu ska vi se här. Nu blev det lite plats här i. Make the Make. Bare Minerals. MAC. Sandstone. Två ifrån Body Shop, Revolution och Wet n Wild. Då blev det faktiskt lite mer plats i den här. Jag vet att det kanske inte ser ut så för det. Men alltså jag gjorde faktiskt ganska mycket mer plats. Vilket gör mig mycket glad. Faktiskt. Nice. Jag har en stor låda med öppen hudvård och sen ställde jag ansiktsmaska här för att jag ska bli lite duktigare på att använda dem. Men alltså jag kan inte ta den platsen i det här skåpet, så all hudvård här. Vill ni ha en där jag rensar ut hudvård så se till. Men all hudvård kommer åka ner i min back här.
Här hade jag min Linda Hallberg olja. Den borde ligga bakom mig på där jag sitter och sminkar mig liksom. De här tre står här för att jag visste inte var jag skulle lägga dem någonstans. Det här är från Procle. Jag testade en sån här. Jag ska ha någon kvar. Jag tror att jag sparar nude. Nej, jag tror att jag sparar nude till mig själv. Och sen så lägger jag de här två i giveawayen till er. För de är helt oöppnade och plomberade. Så den ska till läppsidan. Den kommer dit sen. Det är på andra, i andra skåpet. Sedan är det här då, här har det ju varit källa rörigt nu då, eftersom jag har haft så fullt här. Så vi ska väl se lite vad vi kan göra. Jag ska flytta den här stolen lite kanske. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. By Terry ska jag ha kvar, Natasha Denona. Mina hourglass paletter såklart. Älskar den här från Maybelline, men jag är lite osäker på om de gör den här fortfarande. Den börjar bli rätt gammal. Ska vi se, Sleek Trio. Den här är så fin. Bare Minerals. Den här kan jag lägga bland rouge. Nej, jag kommer inte använda den här. Jag rensar ut den. Här har vi lite H&M. De här är jättefina ju. De här hade jag glömt bort lite. De här måste jag använda mer. Urban Decay, ja. Den har jag också glömt bort lite grann. Den här är också jättefin. Bäst. Inte fan alltså. Den rensar vi ut. Det är Bourjois Paris. Deras chokladgrej. Nej. Tarte. Vad har vi här nu då? Ja, jag vill ha dem kvar. Fan, jag är så jävla hoarder. Orkar inte med mig själv. Kaja vill jag ha kvar för värdet att kunna recensera och sånt. Jämföra. En av KDs variant, Nippen 5. Den här är så jävla bra. Ska vi se. More Lyko. Kicks. Den här från Lyko kommer jag nog inte använda någon mer. Den kan vi rensa ut. Det här är en magnetisk palett. Så den kan jag få vara kvar. Gud, vad svårt. Teknik, jag kommer inte använda de här. Jag rensar ut dem. Mitt ascrusty Anastasia kit. Men det är ju fan, det är fortfarande fräscht tror jag, för det är inte så länge sedan jag köpte det. Fast det ser annorlunda ut. Core Cosmetics kitet är också sjukt bra, det borde jag använda mer. Joda, de får vara kvar. Den här gillade jag ju inte, eller den här kollektionen gillade inte jag från Ofra. Det här var en collab med Francesca Tolo, men ansiktspaletten här var helt ok. Jag gillar rougen bättre än bronsen. Kanske jag ska lägga, det kan vara för att bronsen är lite fel ton för mig. Jag kanske ska lägga dem i mitt kit. Det här är mina tre favoritpaletter. Jag älskar ju Smashbox Carly Contour serie. Svinbra. Här har jag ett kit ifrån Färg. Svinbra såklart. Deep Blush för mig Vala Diva. Lite Huda Booty. Ska vi se här. Den här alltså. Fin som fan. Älskar Born to Glow. Spring Strobe Spectrum. Den där från Zoeva jag gör mig av med. Jag använder aldrig den. Använder inte Strobe of Genius från NYX heller. Jag tror inte att den görs längre. Vad är här då? Den är ju fin och de är fina. Fin. Alla mina Anastasia gör jag kvar. Och de här, det här märket finns inte ens längre som heter Nevin Cosmetics. Så den, de gör jag mig av med. Jag behöver inte ha dem kvar. Vad har jag här idag? Ja, de får vara kvar, det är magnetisk. Så ganska mycket plockade jag bort ändå. Ett tiotal paletter i alla fall. Så det var jättebra. Jag ska ställa i ordning det här fint och så får vi se hur det blev.
nu är vi tillbaka till lite ordning och reda på den här hyllan. Mycket bättre tycker jag. I like it a lot more. Låt oss fortsätta på rouge, hörni. Det här är ju Wet n Wilds nya förpackningar. Så jag kommer direkt att hiva ut de gamla. För att de kommer ju se ut så här nu då. Om jag har förstått det rätt. För det är ju liksom Color Icon Blush. Och de här fyrkantiga då. Så de kommer jag att ge bort. Synd, jag älskar dem jättemycket. Men jag behöver inte ha massa rouge som jag inte kommer använda. De här är också omgjorda. De här rougen är från H&M. Det här har ju varit en jättefavorit hos mig. Formeln och allting. Det här är alltså deras Pure Radiance Powder Blusher. Men de är också omgjorda. De är jättefina, de här är också omgjorda ju, men det här är mina absolut, om jag bara får välja ett enda rouge så är det det här, så de här finns inte kvar att köpa längre, men de kommer jag behålla ändå, de tre. Anastasia Morphe Sleek, alltså jag använder aldrig den här Viva La Diva, alltså so it can go. Inte den här heller. Det är en sak att jag älskar Maybelline bronzerpaletten. Men jag använder aldrig den här längre. Så jag slänger den också. De här är väldigt fina från Pixie. Nu ska vi se här. Vad vi kan få i ordning. Älskar by Karin. Nu ska vi se om jag kan få lite ordning här också. Det kanske är lättare snart. Clinique. Likon är fin. Den är ju fin. Fin, fin, fin. Alldeles för mycket fint. Gud. Jag måste ju rensa ut mer. Jag vill inte göra en till rouge bytta. Det kan jag säga. I'm a motherfucking train wreck. Nu ska vi se. Ja du, men gud, jag måste ta ut några mer. Alltså jag har ändå tagit ut ganska många, men något mer. Hourglass Makeup Store. Då har jag verkligen inte alla mina Makeup Store blush här förresten. De har jag i min resegrej. Men gud, jag måste ta ut någonting mer. Jag måste. Jag behöver inte ha kvar två stycken rouge ifrån CN. Jag tar bort den ena. För att jag har bara det kvar ifall jag ska göra någon video någon gång. Och då behöver jag bara en sort. Ja, lite bättre ordning i alla fall, men jag hade gärna fått bort dem mer, så ärligt talat då. Den här är väldigt fin från Makeup Store, men de här använder jag aldrig. Är den här ens använd? Jag tror fan inte det. Jag tror att jag fick den här i kalendern i julas. Den här lägger jag i giveaway en dag. För den är jag aldrig använd, och den andra hivar jag. Ge bort slash slänga. Jag ska kolla lite på datum och sånt på en del. Innan jag slänger det liksom. Jag har lagt det åt sidan i alla fall. Så ska vi se. Men nu blev det faktiskt ganska mycket mer plats. Än vad jag hade innan. Så det var ju bra. Råsätt. Sedan är det highlighter som gäller. Och här vet ni att jag rensar sällan ut så mycket. Vet ni vad, jag får faktiskt nog göra så här. Jag får nog ta en och en. Jag rensar sällan ut, jag gillar highlighter så jag har inget problem att hårda dem. Jag ska se ifall det är någonting sådär som jag kan plocka ur. Den här görs inte längre från Revolution, använder aldrig, den kan vi slänga. 50-50. Pixie, Milani. Den här nya ifrån Body Shop ska vi ha kvar givetvis. Lani, nu ska vi se. Den här från Catrice alltså. Jag hivar den, jag får hiva lite i alla fall. Decisions, decisions. De här använder jag ju faktiskt väldigt, väldigt sällan. Och de görs inte i Sverige ingenting. Jag använder dem liksom inte. Den här från L'Oreal blir liksom inte heller använd. Så den får nog gå. Så jag får lite mer plats för saker.
Den här görs ju inte heller längre ifrån H&M. Så den kan gå. Mm, älskar Tree Glammen alltså från Makeup Store. Så jävla fin. Men det var väl ändå bra. Jag tog ändå bort 4-8 stycken. Det tycker jag ändå. I like it. Vet ni vad, jag tittade på de här. De här två är aldrig använda, så de ger jag i skänkhögen. De här två är använda, så jag sparar dem en runda till. För att jag är en sån jävla hoarder alltså. Mm, jag gör det. Sedan är det mina setting sprays. Här ser jag en helt ny. Jag vet inte varför jag har en helt ny face mist från Makeup Store. För att jag har den påbörjad här bak. Så jag lägger den också i giveawayen till er. Den är svinbra, så det blir askul. Sen ska vi se här vad vi ska plocka ur, ärligt talat. Jag vet inte om det kommer bli så jävla mycket. Det här är också en sån här grej. Det här går ändå åt. Jag går igenom ganska mycket setting sprays. Den här använder jag dock aldrig. Frågan är om jag kanske ska ställa den här i badrummet och spraya. Jag kommer inte göra det på benen alltså. Jag slänger den. Den är gammal som gatan. Det är samma sak med Marc Jacobs. Sen den köpte jag samtidigt som primern som jag redan har rensat ut. Jag slänger den också. Även om jag tycker om den. Den här från Origins tycker jag inte om. Jag vet inte varför jag sparar den igen. För jag kommer inte använda den. Så jag slänger eller ger bort den. Kanske inte riktigt är dålig så. Den här är ju slut typ. Den här hivar vi bort. Det var Kix förresten. Det var väl ändå några stycken, jag vet inte vad jag ska säga. Det är sättet jag gillar setting spray, jag använder mistar varje dag. It's okay, vad ska man säga? Oj, I like them. Okej, flytande produkter och lite puder som inte har fått plats där uppe då. Nu ska vi se här, Whimsy Bare Glow, nu ska vi se här hur den ser ut. Jag tror faktiskt att jag skänker bort den till tävlingen. Det är en liquid, för jag har en annan här i. Sedan är det här på toppen också en sån här Beyond Liquid. Jag har två andra som jag kommer spara. Men det här är den mörkare av dem. Så jag skänker bort den också. Så får de komma till ett hem åt er. Men där har jag i alla fall två färger som jag älskar. De kommer få vara kvar. Innan jag gör i ordning här. De här, alltså jag använder dem aldrig. Jag slänger dem, de är skitgamla nu. Honeybronsen är dock inte så gammal. Den här gillar jag jättemycket, speciellt nu på sommaren. Den får vara kvar. Den får vara kvar. Använder aldrig de här som flytande. Jag gjorde det en del när jag jobbade på Makeup Store, men jag gör inte det längre. Som flytande kontor typ, jag slänger dem. Droppar. Flytande. Vi stoppar lite highlighters här uppe. Isadora droppar, jag använder aldrig dem heller. Oj förlåt, ni ser inte ett skit. Jag använder aldrig dem heller. Så de slänger vi. Illuminating dropparna och honey dropparna från Body Shop gillar jag bäst. Så de får vara kvar. Här är en olja ifrån Primark som jag aldrig använder. Nu ska vi se här. Hur vi ska göra detta. Snyggt. Här var den andra som jag hade en sån Pro eller Bare Pro Glow. Som jag tycker om ifrån Bare Minerales. Ska vi se här, nej. Åh, kaos. Jag hatar, det här är anledningen varför jag hatar tuber. De är så jobbiga att förvara. Contour stick från H&M, jättebra. Rouge stick från H&M, jättebra. Coppo Gabbana ifrån NARS, kanon. Fenty stick, två stycken, I like them. Nu ska vi se här om jag kan stoppa i de här då. Så att de står, det är därför jag har stoppat i en sån här liten. En liten divider här, för jag blir tokig när det bara flyger omkring.
Sedan har jag en By Terry stick som jag tycker mycket om. Den får vara kvar. De här nya, de här måste jag plocka fram nu med på sommaren. För jag tror att jag kommer älska de här nyheterna från Max Factor. Deras Miracle Sheer Gel Bronzer och Sheer Gel Blush. De får vara kvar. Sen har jag Rouge Stick ifrån Milk. Den får också vara kvar. Vi ska se vad vi ska ställa allting. Chanel Tan, eller Solid Tan de Chanel Amazing får vara kvar. De här sticken då, vad ska vi stoppa dem? Huda Beauty, älskar kontor. Nu kommer vi till de där pudrarna som jag pratade om tidigare. Att jag har dem i mörkare färger. Det här är Tar, Mojave och Kalahari. Det är tre färger som jag tycker mycket om, men jag använder dem inte tillräckligt. Jag har Gobi i min bronzerlåda som kommer sen, och det är den jag använder som solpuder. Däremot så ska jag spara Kalahari förpackningen, men just nu så lägger jag bort allihopa. Någon annan kan behöva dem bättre än mig. Så nu är det plötsligt massa plats här i, och det är ju inte heller bra, för då är det svårt att organisera skiten. Men jag lägger dem här ner tror jag. Så får vi se hur det blir. Jag har Make the Make Vitamin E Balmet. Nu ska vi se här. Den är jättefin. Sen har jag en highlighter från Lush som jag älskar. Den får också vara här. Bara den är ordentligt åtskruvad. Och den är jättefin. Så den här blev ju betydligt mindre grejer i. Sedan har vi den renodlade lådan med bronzers. Det här är en ny bronzer ifrån Bare Minerals som jag inte har använt än. Den vill jag jättegärna testa. Den är ganska ny i min kollektion. Därför att jag inte har testat den än. Sedan har jag två stycken färger ifrån Make the Make Bronzer. Och jag älskar SP1. Det är den nyaste jag har. Men jag avskyr SP2. Nu ska vi se. Som är alldeles för mörk för mig. Så den kommer jag att göra någonting med. Men jag kommer ha kvar SP1. Ska vi se här. En sån här skulle jag beställa ny egentligen. För den här har kommit i ny förpackning och allting. Den här har jag haft sedan tidernas begynnelse. Skitbra dock. Jag ska slänga ut den, men jag ska beställa en ny. För att jag älskar den från Essence. Ska vi se. Den här nya från MAC är skitbra, skitfin. Älskar den nya från Lumene, älskar butterbronsen. Här är Gobi som jag använder ifrån Makeup Store. Det är livets solpuder alltså, så jävla fin. Ska jag såklart ha kvar, jag ska bara flytta lite så jag kan. Nu ska vi se här. Organisera om lite. Alltså, kommer aldrig använda. Den gör vi oss av med. Nu ska vi se. Han ska ha alla grejerna någonstans. Jag skulle behöva en till bronzerlåda, ärligt talat. Jag kanske får fixa det. Jag skulle lägga alla mina kontogrejer. Det här är en från Kiko som jag egentligen älskar. Men Kiko är så svårt att få tag i och jag använder aldrig den här. Så jag tror jag slänger den också. Vilka har jag här borta ifrån Makeup Store då? Jag har Duo Shading Fair Bronzing. Ah, jag vill ha alla dem kvar. De är så bra. De är så bra! Ha, den här lådan får väl helt enkelt vara lite kaos då. För jag vet inte hur jag ska få till det. Jag tror jag får göra mer plats för bronzers. Men jag tog ändå ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Vilket jag verkligen tycker är bra. Här nere så ser ni att det är, där är alla mina öppnade fransar eller sånt som jag liksom kommer använda liksom. Inte som är så här, jag kanske kommer använda, utan det här är sånt som jag kommer att använda. Och jag har plockat ut lite fransar här i blandad kompott. 10 par ungefär, ni ser kanske inte alla, men 10 par ungefär som jag tänker att jag kommer ge till tävlingen. För att det är inte fransar som jag är riktigt min stil eller som jag har väldigt väldigt många av. Så det får gå direkt till tävlingen.
Okej, så det här är mina paletter och sanningen är att jag tror inte att jag kommer rensa ut någonting förutom de två som ligger här uppe. Och de har jag redan plockat fram. Och det är en Morphe palett och det är en Starlit palett från Make Up Forever. Båda två ganska neutrala som jag tänker bli jättebra till tävlingen, men som jag inte känner att jag har något behov av att testa. Men det här alltså, jag vet att jag har väldigt mycket paletter och jag vet att jag inte behöver så mycket paletter, men det är någonting som sällan blir dåligt och som jag tycker är roligast av allting som jag har. Jag stod och tittade om det är någonting som jag känner att jag vill rensa bort, men jag tror faktiskt inte det. Jag skulle behöva städa lite de här skåpen så att det blev lite finare, lite bättre ordning. Men det får vara så, för att jag älskar mina paletter och de får helt enkelt stanna kvar. Men jag har massa längre ner här nu som vi ska slänga ut. Okej, så här då är det massa glitterlådor och så lite blandade brynprodukter och mascara och sånt. Och sen kommer läppprodukter. Och läppprodukter gick jag nyligen igenom, men jag rensade ut lite redan då som jag tänkte att jag skulle som jag aldrig använt och som jag tänkte att jag skulle givetvis tävla ut. Det är lite blandade läppstift, lite allt möjligt som jag kommer lägga i det. De har redan förberett lite. Jag ska gå igenom de här lite snabbt och se om det är någonting specifikt som jag vill rensa ut. Men jag tror att det kan vara lite grann på den här hyllan här. Framförallt när det kommer till brynprodukter och så. Men om vi... Okej, det stod inte så bra. Men jag tror att det kan vara ganska mycket på den här hyllan. För att... jag tror ändå det. Så om vi börjar lite här uppe då. Här är alla mina makeup store glitter. De här runda skulle jag kunna slänga ut för att de görs inte längre. Jag vet inte hur mycket ni ser, jag hoppas att ni ser lite grann. Men glitter blir aldrig dåligt och jag tänker att jag försöker göra slut på dem när jag gör lite så här roligare typ Halloween och sån sminkningar typ. Alla de här finns ju fortfarande att köpa då. Så där kommer jag inte ta någonting. Oj, titta. Jag flyttade på hela jävla. Nej men. Återigen samma här då, massa strassstenar. Jag har massa olika glitter. Men jag har allt möjligt. Återigen, sånt här blir ju inte direkt dåligt, så det får väl också vara kvar. Här har jag lite av mina favoritglitter. Det här är från Glitter Nisti. Det är de som jag använder egentligen allra mest, förutom makeup stores varianter. Och sedan har jag också mitt favorit glash glue, eller glitter glue. Det är det jag använder där då. Återigen samma sak där. Sedan har jag, nu ska vi se, den här tror jag. Jag tror att jag har lite oöppnade glitter här ifrån NYX. Här ser jag ett oöppnat. Den kan vi ge bort. Vi ska se här. Hade jag bara ett enda oöppnat. Det var ju synd, men den i alla fall, den skänker vi bort till någon annan. Jag behöver knappast fler glitter. Men jag trodde nog att det skulle vara fler som var oöppnade. Men de här är inte plastade, jag tror att de är oanvända, men de är inte plastade då. Jag tror att de kommer från lite julkit och sådär. Och då får det tyvärr vara, för då kan jag inte direkt skänka bort dem ändå. För att de är ändå använda liksom. Det är jag inte så bekväm med. Vad har vi här nere då? Här har vi mina Pixie glitterpaletter, de ska givetvis vara kvar. Det är ju mina favoritpressade, jag har lite strassstenar och sånt, sånt är inte heller dåligt. Glitter eyeliner, de här är från Viva La Diva. Absolut fantastiska. Egentligen så är de här liquid lipsticken rätt dåliga tror jag. Har de torkat upp tror ni? Nej, det har de inte. Och jag använder inte de här så ofta, men helt plötsligt kan man behöva en god färgad liner eller så. Så länge de inte har torkat upp så får de vara kvar. Vad har vi här då? Den här kan vi slänga, den här måste ju vara apgammal, för makeup står ju inte de här förpackningarna längre. Så den slänger vi. De här också, alltså jag använder aldrig de här görs inte heller längre från Wet n Wild. De slänger vi. Sen har jag då mina fyra från makeup store, de görs ju fortfarande. Sedan har jag mina heavy metal glitter eyeliner. Jag har minst två till. Jag undrar vart de är någonstans. Där är en W7. Vad har jag här då? Nu ska vi se. Jag tror att de här från H&M görs fortfarande. Och sen är det de gamla från Viva La Diva. De skulle jag kunna slänga för de görs ju inte längre. Faktiskt. Så tror jag att vi gör. Nu ska vi se här då. Om jag kan plutta in den. De här är jättebra, de här lådorna. De är från Muji. Men de är lite så här små sega. Så de har blivit lite... jag vet inte, svårare med åren. Men jag slänger de här två i alla fall. Jag har haft de här väldigt många år. Alltså de här använder jag ju aldrig längre.
Det här är Sleeks. Nej nej, de här slänger vi. Sleeks Precision Liquid Eye Color. De köpte jag när jag försökte hitta dupes på de här fantastiska ifrån Stila. Nu ska vi se här då. Och det är samma sak med de här. Jag använder aldrig de här ifrån Models Own. Jag tycker inte att de är bra. Oj vad den där crusty. Såg ni vad som ramlade ut när jag öppnade den? Jag slänger dem också alltså. Men så då har jag lite mer plats här. Kanske ni får flytta ner här nere lite. Essence är jättebra. Där är ju Interstellar ifrån Linda Hallberg och lite Pixie. Nu ska vi se. Aha, jag fick inte riktigt plats så. Men kom igen. Här uppe finns det lite blandat, typ såna här templates och så. De får finnas kvar. Här på sidan så har jag ögonskuggsbaser. Den här rensade jag ut för bara någon vecka sedan. Jag har lite svarta gel eyeliner, lite. Jag slängde ut massa gamla ögonskuggsbaser och så. Så den får Blend of Fix skulle jag kunna slänga. Den är nog bra gammal, för det är den gamla förpackningen med. Så den är nog bra gammal. Jag har en ny sån också någonstans. För att jag gillar. Men den får vara kvar. Men här ligger lite grejer bara upptryckt. Nu ska vi se här. Jag lägger upp dem ovanpå. För att jag inte vet att jag skulle ha lagt dem. Nu flyger de iväg här. Vi ska se här. Jag har 2 stycken mascaror ifrån Oktober Stockholm och W7. Jag har nya mascaror öppnade nu, så de kan jag nog ge bort. Sen vad var det mer här? Nu åkte lite saker iväg. Men ja, just det. Jag har 4 stycken av de här Epic Ink linerna ifrån NYX. De får vara kvar. Jag tror att det var, oj ja, nu slängde jag iväg ännu fler. Det går bra nu. Jag har i alla fall 4 stycken sådana. Och de kommer jag kvar, för de har inte jag testat än. Och jag kommer testa några stycken, så får vi se hur det känns. Men jag har som sagt, den här blåa är jättefin. De åkte bakom nu, jag försöker bara få upp dem här. Men den här blåa är i alla fall superfin. Ska jag se här. Är det var mer som åkte här bakom? Jag har i alla fall lite franslim och lite mascara och så från Duff Lashes. Jag tror inte att det är någonting som jag vill ha kvar. Jag ger bort dem. För att jag använder bara samma franslim egentligen. Det här är en penna från Linda Hallberg Cosmetics som jag har en dublett av, tror jag. Men frågan är om jag ska dubbelkolla bara så att det inte är någon av färgerna som har tagit slut. För tror det eller ej, men kajalpennor är någonting som jag går igenom ganska mycket. Och jag har en sån här. Nu åkte jag en liten kork iväg. Jag har en sån här. Bara nu vet för barnpennor. Med alla mina eyeliners. Jag ska bara kolla, vad heter den som jag hade? Acrux. Jag kan inte uttala det. Guilty var det där. Atria. Avior. Det är nog en av dem som har tagit slut. Det var ju tur att jag tittade då. Då ska jag öppna den här. Och stoppa den på plats. Det var ju tur att jag tittade. Acrux, den var ju jättefin också. Ska vi... Det är en mörkare blå. Åh, så fin. Så fin. Den sparar vi i alla fall då. Och sen såg jag också att det låg en här som jag bara hade stoppat in i skåpet. Det var den vita. Nu blev det fullt där givetvis. Men det gör ingenting. Jag trycker in den här. Behöver jag rensa ut någonting ur den här förresten? Jag skulle antagligen kunna slänga ut ganska mycket. De här är från Kiko, använder jag aldrig. Inte de här från Makeup eller Body Shop heller. Gamla H&M. De från Makeup Store använder jag ju, de är skitbra. Vad har vi här då? Alltså jag skulle kunna slänga alla de här tror jag. Nej, de här är från... Physicians Formula och Maybelline tycker jag ganska mycket om faktiskt. De får vara kvar. Men jag slänger lite sån här pennor, vad fan ska jag ha det till liksom? Så, blev det lite bättre plats i den, det var ju bra. Det här är mina bryngeléer. Direkt på sidan om så låg det en Make the Make Peptide Brow Blow. Och det här är den ljusare färgen Soft Brown. Så den kommer jag ge bort till någon av er. För att den är för ljus för mig. Nu ska vi se, här är den som jag använder. Jag använder Dark Brown. Nu ska vi se här. Bryngeléer. Någon skulle vi kunna slänga. Primark använder jag ju inte längre. The One, alltså, det här är Oriflame, den använder jag heller aldrig någonsin i hela universum. Indie Beauty använder jag ju.
Kicks, vad är det här då? Revolution, nej. Den slänger vi också, så behöver vi lite mer plats här. Jag tror att också att jag har några som ligger precis framme där jag sitter och sminkar mig liksom. Och sen bakom den så är det brynpennor. Och här är det samma grej som med Skin City, det andra. Här har jag två stycken pennor i ljusare färger som jag inte använder eller kan använda. Så de kommer jag också att ge bort till någon utav er. Vad har vi här sen då? Ska jag ta ut alla? Teknik gillar jag. Sheen gillade jag. Den där gillade jag. Kiss alltså. Jag kanske ska testa en gång till. Jag kommer inte ihåg vad jag tyckte om den här. Gud, ser ni ens någonting? Jag är så ledsen. Den här tycker jag jättemycket om. Beach Cosmetics. Skin City då. Där var L'Oreal-varianten. Benefit Sleek färg. Winky Lux. Alltså de här... Jag slänger båda de här. Jag tror att de kommer i kalendra. Delilah och Winky Lux. Det är liksom ingenting som jag kommer att använda. Primark slänger jag också. Den där ska jag ha kvar. Lindex. W7. Jag behöver inte ha två W7 produkter ärligt talat. Återigen så är det för videors skull. Men Depend, det här är min absoluta favoritbrynpenna. Är inte den här som har blivit färg så mycket eller? Jo. Den här har typ torkat ut och blivit grön. MAC spiked pennan. Den slänger vi. Det var ju mycket. Jättemycket faktiskt. Hälften typ. Och sen har jag en sista sån här eyeliner bunke. För det första kan jag ju slänga alla de här nu då. Det här är ju NYX. Det här är ju NYX liners. Och de här, det är liksom föregångaren till de här nya. De här ska liksom ersätta dem. Så jag antar att de har slutat göra de här. Och ärligt talat, jag använder alla de här för de här är värdelösa. De här gamla, så de ska vi slänga. Den här är också jättedålig från Revolution Pro. Man får två stycken blåa rimmel. Det känns väl att överdriva, eller? Det ska jag se här. Okej, båda har torkat in. Jag slänger båda dem, fuck it. Jag la hälften på golvet. Annars tror jag... Eyeliner och sånt håller jag ju bara fräscht liksom, så det slänger ut ändå. Men det var väl ändå ganska många som försvann, så ska det bli kul att lägga in de nya NYX i den sen. Mm. Jag stod och tänkte dra ut de här, men sanningen är att jag har rensat ut jättemycket, typ 60% av allt jag ägde. För inte alls nyligen, eller den var jättenyligen menar jag. Och det filmade jag tyvärr inte. Och läppar är inte så roligt att titta på ändå, jag sitter bara och tittar på dem liksom. Men, jag måste hitta ny förvaring för att det liksom får inte plats här vid sidan och så. Så vi får se hur det blir en annan gång. Men that's it tror jag. Okej, så jag fyllde en hel tygkasse med grejer som ni ska få. Och jag kommer också fylla på ifrån min låda här borta i under min stol. Sedan är det här det som jag har rensat ut som jag kommer ge till vänner och bekanta. Och här har jag en hel stor påse med saker som jag kommer att slänga. Så tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att tävla om du inte redan har gjort det. All information står här nere i beskrivningen som sagt. Ha en jättefin dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!